Hallå! Men varför byter du ämne? Jag förstår inte. Ska du åka hit eller ska jag komma till dig eller? Ja, jag byter inte ämne. Jag vill säga att jag vill gärna komma och titta på båten och se vad det är för... Jag är så kul på morgonen, känner jag. Åh jävlar, vilka lökar, får se. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi busringa och göra en massa roliga grejer. Men först måste jag visa de här lurarna som jag har fått från studio. Kom närmare och kolla här. De laddar ju i den här såklart. Så man behöver bara med sig den så kan man lägga i dem och ladda den där i. Perfekt där. De sitter så jävla gött i öra. Det är liksom som man skulle ha limmat fast dem. Om du går ut på studio.com och anger 15 livros så får du 15% rabatt på vad du än köper där. Och det här erbjudandet gäller i 10 dagar tror jag. Så passa på att gå in och köp nu idag. Så där så ska vi tjuvringa lite. Jag kan hörs vad jag säger. Mm. Vi ska ringa till en här då och säga att vi är från banken. Och att hans kort har blivit spärrat. Mm. Det kan jag ringa. Nu ska vi ringa till en och prata östgötska. Och få han att komma till Norrköping för att polera en båt. En stor båt och fråga varför han byter ämne hela tiden. Det är lite roligt. Ja. Så ska vi ringa till en snubbe som har misslyckats med att komma in på polisskolan. För han hade något problem med hjärtat eller vadå. Mm. Men vi ska ringa och säga att det har blivit missförstånd att han är välkommen in på ett möte. Nej. Det är inte jag som har kommit på det här, det är hans och deras polare som skickar in. Du behöver inte vara så jävla känslig. Så jag börjar med här med banken. Hallå där. Ja hejsan, jag ringer från banken här, det gäller ett kort som blir spärrat. Jaha ja. Men vad fan ska vad har hänt då? Varför vet folk när jag ska ringa för? Ja. Det blir så jävla töntigt. Ja. Så jag sa till han och ringde till dig. Mm. Då blir det ingen busringning. Varför berättar ni för era vänner för att jag ska ringa? Då blir det ingen roligt. De kanske ger sina egna nummer också. Och skötska, jag ska prata nu. Ja, hallå där. Ja, var det du som polerar båtar eller? Ja, stämmer bra det. Jajamän. Kan du... Har du så att du åker ut till på plats? För den här är i Norrköping, den båten. Okej, ja. Är det en stor båt eller? Ja, det är 65 fot. 65 fot, ja. Ja, det tar ju en liten stund, det gör du. Men jag kan ju givetvis ta och åka och titta på den. Jag står ju inne där. Ja. Så att det är, du står ju gött där. Ja, precis. Jajamän. Så... Är det nere i Linda eller? Ja. Ja, just det. Så att, men, vad tar du för det då? Oj. Jag måste nog se lite först på hur mycket du vill ha polerat och lite så. Ja. Och vad är det för skick på den där? Han har gått i saltvatten då. Ja, just det. Är han väldigt matt och solblekt och så eller? Ja. Ja, för jag tar ju, om man räknar 65 fot, det var bra skepp där. Jo, det... ja, men om man räknar på en vanlig 27 fot där så tar jag ju... 27? Ja, varför byter du ämne hela tiden? Va? Varför byter du ämne? Byter ämne? Nu pratar du 27 fot. Det här är ju 65 fot. För med priset tänker jag säga då att Jaha. En 27-fotare så tar jag ju 6,5 för det. 6,5 då blir det ungefär inga en dubbelt upp då. Ja, cirkus där ja. Och sen beror det lite på vad det är för skick på den där, om det är väldigt matta ytter så sätt då. Okay. Soltigt där så är det ju lite mer jobb. Så lättast är för mig att titta på den där. Men varför byter du ämne? Jag förstår inte. Ska du åka hit eller ska jag komma till dig eller? Ja, jag
byter väl inte henne. Jag vill säga att jag vill gärna komma och titta på båten och se vad det är för skit. Ja, du menar du kommer... Ja, ja. Ja. Okej. Okay. Men... Men vi säger 5. Va? 5 000. 5 000 för 65 fot. Svart. Ja, det vet i fasen om det är värt att lägga de pengarna. Det tar ju... Det är ändå 5 000. Ja, det är klart det är 5 000, men det är mycket jobb för de pengarna. Det är ju inte ens en dagsverkes pengar egentligen. Jag vill gärna titta på en lite först. Jag kan skicka lite bilder då, kanske. Ja, det kan vi göra. Ja, så får du se vad du tycker. Ja, absolut. Om du blir sugen. Ja, nej, men skicka över lite bilder på det här numret. Det går jättebra där. Ja. Så, kan vi hålla annars då? Vart håller du till? Ja, jag vill helst, jag vill gärna jättegärna titta på först oavsett vad det gäller där, så jag får det. Nu ringer det, Rud. Ja. Det ringer här, du. Okej. Okay. Ja, jag hör av mig, du. Ja, men gör det. Fint. Hör det bra, du. Ja. Hej med dig, mannen. Hej, hej, hej. Det med dialekt är ju skitsvårt. Ja. Jag tyckte det gjorde bra. Tyckte du det? Ja. Flera gånger så kom jag på hur fan säger man någonting. Så det blir bara såhär. Ja, gjorde det. Titt här. Fina mattor. Det är vårstädat här nu. Visst, vi skiter i ju tjuringa. Ja, det blev inte så bra. Det gick inte bra. Vi ska åka och käka lunch nu. Men först så vi åka och köpa blommor. Ja, kul. Eller ja. Man ska alltid ha fräscha blommor på, i köket. Ja. Det är en riktig lyx-touch i vardagen. Vardagen. Det gör mycket. Ja. Det här var ju fint. Somrigt. Mm. Det är somriga färger. Vår. Det var väldigt lite i dem. Hur länge håller du till banor? Då kan man köpa en i veckan kanske. Ja. Det är fint. Då köper man en tulpanbukett i veckan. Så har man alltid blommor på bordet. Mm. Det är fint. Ta dem där. Rosa. Då slår de ut och blir jättefina. Ja. Det blir lite lite. Det blir lite färg. Ja. Ja, nu ska vi åka och käka lunch. Mm. Kolla vad de har för mat. Ja. Ja just det, vi blev vegetarianer. Vi är vegetarianer nu, eller hur Petra? Ja, flexi-vegetarianer, vad heter det? Jag vet inte. Vi äter lite vad vi vill. Men inte rött kött. Men inte kött. Och senap på rödis. Ska vi... Det stod om mig i tidningen. Alltså? Ja. Gå back eller? Gå back 49 000 i månaden. Titt vad fint. Mm. Du syns ju vad det är för mat då. Ja. Fläskmelon. Rödspätta. Pepparost. Potatis. Mos. Billiskos. Gulaschsoppa. Ragu. Nej, vi tar buffé. Det är fräscht där nu. Det här var bra. Jaha. Okej. Okay. Ett tips till er som driver restauranger. Det här med stekt fläsk och löksås och grejer, det börjar bli ganska uttjatat. Det var lite inne i en sväng att det skulle vara så här. Det skulle vara husmanskost, kött och potatis. Men grejen är att människor börjar ta sig ifrån det här nu och vill äta lite mer hälsosam mat. Och lite mer klimatsmart mat. Bara en affärsidé till er som driver restauranger. Och sen väg inte maten när ni ska, ni som säljer mat. Det känns jävligt knepigt. Inga namn nämnda så är det någon som har öppnat en restaurang där man ska väga sin mat. Först öser man upp, sen ska man ställa det på en våg och så får man se vad det kostar. Så man står där som en liten barn i en matsal, skolmatsal. Jävligt förnedrande och knepigt. Ja. Sushi då? Sushi är jag ingen sugen på. Nej. Nämen.
Jag fick pizza, ja. Vad fick du? Söppe. Söppe och fisk. Nu ska du välja ett klädesplagg till mig. Som du tycker är fint. Finns det något värre än att gå med tjejer i affären? De ska gå och prova kläder i flera timmar och bara tycker du det här är fint? Tycker du det här är fint? Alltså, det är ju inte jag. Jag är väldigt snabb. Nej. Du är den segaste jävla idioten jag har varit med i en affär. Jag ska gå in och köpa kläder till mig själv. Du får köpa. Nej, du får köpa kläder till dig själv om du vill ha, men jag tycker inte det. Sen ska vi åka och käka semlor för det är fet tisdag idag. Ja, fast du ska välja något som du tycker. Fast jag gillar inte semlor, men vi äter semlor ändå. Men det finns med annan grejer. Ja, men jag vill ha semlor, det är gott. Men jag vill inte ha kaffe. Jag får plats en till. Vi handlar ju kläder på H&M. Det kommer att bli en del kommentarer om. Ja. Varför köper du så billiga kläder för? Jag skulle också vilja ha såna Gucci-byxor och Gucci-skor och skit. Fast jag tycker det är fint. Jag tycker det är ganska fint, men det är dyrt. Det kan du ha på dig, Petra. Se på det där för sig. Knepet här i livet, vad man än köper, är att det ska vara billigt. Även om det är ett hus eller en bil eller en sko eller vad det nu är. Eller hur, Petra? Billigt. Varför gjorde du sådär? Kolla, jag har ju bara billig kläder på. Och den här skorakken står för ett husen. Ja, jag kan få det. Kolla. En sekund var jag borta, så jag köpte två tröjor. Det var en lilla, va? Kolla, skit coolt tryck på. Käring upp och ner. Mm. Skit i den, det är en tröja alla. Det heter ormskintröja, Petra. Mm. Perfekt. Den här gröna väskan tycker jag du skulle ha dina spliffar i. Dina joints. Snygg. Jag vill att du har den. Hur ska man ha den då? Den passar väldigt bra till den där lilla tröjan. Jag söker på måla, känner jag. Jag skulle dra en varm du var pensel. Va? Vad lik någon? Du var en. Du har väl ingen förbundare då? De var ljus. Så. Hänger vi tillbaka kanske den här. Det var fin på dig. Det kommer någon folk i grunt och så här. Fy fan fult. Men, hallå! Oh, jävlar, vilka löker, får se. Jävlar. Var den fin? Jättefin. Mm. Kanon. Köp. Säg hur du uttalar det där ordet. Over knee. Tycker de var coola? Det är sådana jag har, fast min de har är röda. Det där är lite maffigare. Nej, det var inte fint. Coola. Tycker du? Ja. Kommentera ner för vad ni tycker. Vilka var snyggast? 1, 2 eller 3? Ja, men jag vet inte. De var lite knepiga att det inte var någon. Jag ska prova dem här. Ja. Jag tänkte också göra det. Kommentera vilka ni tycker var bäst. 1, 2, 3, 4, 5. Det blev grejer ändå. Ja, båda två. Här är Petras. Mm. Mm. Och jag har också fått Ray-Ban båda två, va? Ja, båda. Perfekt. Synd att det är sol bara. Äsch, vi leker att det är sol. Jag har ju tröpp. Mm. Jag har ju ett sånt problem att jag brukar bli sjuk efter jag har tränat. Så jag har inte kunnat träna till därför jag har slutat träna. Men nu när jag har varit så här, hållit mig från kaffe och inte druckit alkohol och sådär och liksom gått promenader och så känner jag mig lite bättre. Så vi provar att träna. Jag kommer antagligen bli dålig imorgon, men då vet vi det i alla fall. Mm. Så nu ska vi åka och träna för första gången ihop på hur länge som helst. Mm. Och jag ska träna för första gången på det här nya gymmet. Mm, det är första gången för dig. Mm, ja, jag var där en gång och körde bara lite då precis när jag öppnade. Men
Ja. Vi provar. Yes. Ska man ha kallt vatten till tulpanen? Helt easy. Men Gera håller på att ge tips. Det är så. Jag lovar. Då ska man snitta dem. Men det är tulpaner. Sätt i skiten i vatten. Det är kallt. Vad fan? Det kostar 59 kronor. Vi köper nya imorgon. Imorgon? I övermorgon. Hur konsumerar du? Hur jag konsumerar? Ja. Titta hur fint är det. Ja. Fräschen under slår ut. Nu drar vi och tränar. Jag har inte tränat på hur länge som helst. Säkert ett halvår eller mer. Och då kunde jag inte träna för då blev jag så dålig. Vi börjar med uppvärmning. Trappmaskin. Så där. Va? Jag har varit och köpt lite prepper mat. Preparation. Petra är med i en grupp som heter Preppers. Yep. Så hon håller på med preparation här nu. Coronavirus preparation. Fast det gjorde jag innan. Ja, hon håller på och fyller källaren med bra grejer så att man klarar en kris i källaren. Mm. Och jag är inte så engagerad i det där. Men jag har... Du kommer tacka mig. Ja, men jag har ju såna här coronavirus hemsidor istället med affiliate länkar på. Så att när andra människor som är lite oroliga inte vet vad de ska köpa för någonting, då kan de gå in på det här, exempelvis coronapreparation.com. Går man in där. Och så finns det lite information om coronaviruset. Och sen finns det även, kan man klicka på såna här länkar. Där man kan köpa desinfektionsmedel och skit. Så är det med det. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Tjena, tjena. Hej. Ja. Japp. Du är med nu. Ja. Då ser jag i prepperskåp. Titta på det. Men nu är det ju allting så packat. Ja. Ja, du, vi ska göra avslutning här uppe. Du ska avsluta. Du tittar inte på kameran. Vad ska du göra? Det är jag som pratar, men du ska mima min röst. Ja. Okej, det var allt för idag. Hoppas ni har tyckt att det var trevligt. Men titta upp! Kör du. Följ mig på Instagram, det är Jonas Livros. Om ni vill se mer, gå in på patreon.com/Jonas Livros. Så kan ni se lite för barnförbjuden och skit. Ja, och så får ni ha det så jävla gött. Prenumerera på kanalen, tumma upp klippet. Så hörs vi i nästa video. Hej då, hej!